Prinsessan Victoria och prins Daniel har nu inlett sin rundresa här i Hamburg för att sedan åka vidare i Tyskland till Düsseldorf och Essen. Men kronprinsessan Victoria har fortfarande uppenbara problem med att gå. Sedan skidolyckan i slutet av förra året i italienska Alperna så ådrog hon sig en spricka i foten. Och fortfarande så går hon på kryckor och idag så var hon tvungen att få hjälp när hon kom in här i rådhuset i Hamburg och använda kryckorna vid flera olika tillfällen. Och hovets Ulrika Nässon berättar för mig att Victoria kommer nu ha den här kryckorna och det här paketet runt foten i 6 veckor. Alltså i mitten av februari först kommer hon kunna kasta kryckorna.